I den här lektionen ska vi titta på varför elektronerna hamnar där de hamnar. Och som du vet så är ju elektronskalan egentligen energinivåer. Och de här energinivåerna finns faktiskt inom elektronskalan också i så kallade underskal. Det som är olika energinivå inom dem. Och tittar vi nu på hur en enkel tabell över hur det ser ut med elektronfördelningen. Så gör vi en enkel linje här och vi placerar de olika skalen K, L, M och N där. Och då sätter vi väte, den har ju bara en elektron i sitt K-skal. Helium som ju har två protoner och därmed två elektroner och de hamnar också i K-skalet. Det är de lägsta energinivåerna som elektronen kan ha. Men går vi vidare till litium. Ja, den har tre protoner och därmed tre elektroner. Men det lilla innersta K-skalet är nu fullt och nästa elektron hamnar i L-skalet. Det är den nästa lediga platsen. Hoppar vi snabbt vidare så hamnar vi hos fluor. Fluor har atomnummer 9 och därmed 9 elektroner. Och de hamnar ju 2 i det innersta och de övriga 7 i L-skalet. Däremot, sen kommer vi upp till ädelgasen neon. Neon har 10 protoner, 10 elektroner och det är ju 2 och 8. Nu är L-skalet fullt. Och vi har ju då det här fina oktettskalet med 8 elektroner. Tittar vi på natrium. Ja, då hamnar vi på totalt 11. 2, 8. L-skalet var fullt. Vi hamnar i M-skalet med vår första elektron. Hoppar vi ner ett steg där, då hamnar vi på kalium. 19 K. Ja, 19 elektroner. Och var hamnar nu de här? K-skalet har det som vi har redan gått igenom. Max 2, max 8 och max 18. Så hur ser det ut? Jo, vi har 2 där, 8 där. Men nu har vi då 8 elektroner där. Och då är det så här att i de 8 elektronerna som fanns i ädelgasen innan. Där är det nu så att den nästa lediga energinivån, den är i N-skalet. Det är alltså den lägre energinivå att stoppa in elektron i N-skalet än att fortsätta att bygga på M-skalet. Och det är därför den hamnar där. Det är därför kalium får en valenselektron och därmed tillhör alkalimetallerna. Ja, kalcium fortsätter så. 2, 8, 8, 2. Fortfarande är det lägre energi att stoppa in ytterligare en elektron i N-skalet än att fortsätta bygga på M-skalet. Som ju faktiskt har lediga platser. Och det ser vi i övergångsmetallen skandium med 21 protoner. 2, 8. Nu ser vi att nu lönade sig. Nu är det mindre energi att stoppa in en nionde elektron i M-skalet. Och det här är något som är karaktäristiskt för just övergångsmetallerna. Att nästa lediga energinivå är inte i det yttersta skalet utan i det näst yttersta skalet. Det här leder till de egenskaperna som övergångsmetallerna har. Där det är mer lönsamt att stoppa in de innersta. Det innebär att det yttersta antalet elektroner är ganska konstant. Varierar inte lika mycket. Och därmed så blir det mycket liknande kemiska egenskaper. Så, elektronskalan fylls i baserat på sin energinivå. Den lägsta.
Den lägsta energinivån fylls först och därmed styrs var nästa elektron hamnar när vi fortsätter att bygga grundämnen. Det här förklarar det. Lantaniderna och aktiniderna som du noterar att ligger på botten. Ja, där är det så att den lägsta energinivån hamnar inte i det näst yttersta som är övergångsmetallerna utan i det näst yttersta. Med andra ord, tredje utifrån. Och det är det som särskiljer deras uppbyggnad och förklarar varför de är placerade som de är i det periodiska systemet.